se flugan, men du ser nog när de tar. Om de inte har fått för sig att de ska sluta och hugga. Det är bara något litet. Först man blir mer och mer. Längre ner var ett våk. Tittat? Ja, men... Jag ser inte vad det var. Ska du komma igen efter? Det var igen efter, kolla. Flogen, kolla. Kommer han igen? Jag ser inte lina på hur man. Ja, det tyckte jag. Så det blir bara värsta plogen efter. Ja. Där var igen. Det fick jag med. Det var minst hittills. Men, kan du gå still? Han var där igen. Kolla, han går bara under den. Jag ser lite. Oj fan. Nej! Fick du det? Ja. Här går du och fiskar. Ja. Jag får det. Gå och ta under vattnet. Ja, tänkte det. Det går fram här. Jag får styra han lite. Ja. Thank you.
så bra.